Hej! Idag ett smidigt sätt att försluta fågelfröpåsen och fylla på. Välkommen till Trädgårdshacks med GardenR. Ibland köper man fågelfrö på plastpåse. Det kan vara lite knepigt att hälla och försluta. Då kan man skära av toppen av en juiceförpackning. Sen bara petar man igenom påsen här. Och sen kan man vika det över kanten. Sen kan man stänga den med korken. Så är den säker där. Man kan också använda det här. När man fyller på såklart. Och hälla så här. Lycka till!